Idag ska vi gå igenom övningen utfallsklockan. Den går till så här. God hållning. Och sen vrider man sitt ben till vänster. Det jag vill att du tänker på är just hållningen. Att du har vänstra foten framåt på varje steg. Och att du tar ut rörligheten så långt du kan så du har vänster ben rakt, vill säga. Kan jag visa igen. Yes, och här kan du även lägga till vikter. Ha en kettlebell där.